Det här med sediment är intressant. Olika sediment från olika åldrar innehåller fossil från olika åldrar. Jag undrar vad Anders Gärdeborn har att säga om det här. Finns det något bättre sätt egentligen att förklara varför fossilen uppträder i en viss ordning? Ja, det gör faktiskt det. Och för att illustrera det så utgår vi från en damm som vi hittar någonstans. Och dammen, den har lite maskar nere på botten. I vattnet så simmar fiskar. På ytan så kvackar det lite grodor och längre upp på land så har vi däggdjur och så vidare. Här är en bäver som det är illustrerat. Så kommer vi med en stor schaktmaskin och vräker över en massa slam och lera över den här dammen. I vilken ordning kommer de här djuren att begravas? Ja, det är ganska uppenbart va, att masken kommer att hamna i botten och däggdjuret kommer att hamna en bit upp. Och detta motsvarar alltså ungefär den ordning som vi finner det fossila materialet i. Betyder det att masken är äldre än bävern? Nej. Betyder det att masken är förfader till bävern? Nej, det gör det inte. Utan detta är en helt annan process än den här utvecklingen över miljoner år och att de här olika djuren är begravda under olika tidsepoker av jordens historia. Här har vi katastrofal begravning. Här handlar det inte om att de begravs efter den ordning i vilken de levde, utan de begravs snarare i den ordning efter vilka de dog. Och detta är det skapelsemässiga scenariot, att detta har skett under jordens historia, att den här grävmaskinen har kommit och vräkt sediment över livet och begravt det. Och det är det som Bibeln kallar för syndaflod, som jag kommer in mycket mer på senare. Men ger inte det här ett enda sediment? Om nu dessa arter fossiliseras, borde de ligga huller om buller. Maskarna borde inte fossiliseras alls eftersom de inte har något skelett. Mjuka djur kan på sin höjd lämna avtryck i lera som sedan förstenas, men fossilisering innebär att de hårda delarna faktiskt blir sten. I själva verket finns olika sedimentära lager som daterats till olika åldrar. För att datera sediment kan man använda radiometrisk datering, men även faktiskt biostratigrafi. Alltså, man vet hur gammalt fossilet är och därför kan man bestämma hur gammalt sedimentet är. Man kan alltså återanvända kunskap som man redan har när man ställs inför nya fynd. Att förhålla sig till befintlig kunskap gör att man slipper göra bort sig hela tiden. Bara det faktum att vi har olika sediment gör att den bibliska förklaringen inte håller. För nog är det den som Anders Gärdeborn fiskar efter. Vänta bara till del 5 om du vågar följa med så länge.